Ja, vi ska prata om Stian Håles trilogi om Herman. Och det där, vårt första tema är utveckling. Det där Christiansen har sett många utvecklingar i den här trilogin. I varje bok så pågår det en utveckling som är oavslutad. Till exempel så i Hermans sommar så är det här åldrande tema som starkt anknyta till den här utvecklingen. Herman själv ska börja i skola och den här de här gamla tanterna pratar mycket om det här, eller liksom tanken om döden och så här blir liksom närvarande genom dem och genom samtal om vad man är rädd för, till exempel. Ja. Det här, en annan utveckling är då den här Hermans erövrande av nya rum, som är då liksom en sån här genomgående i den här trilogin, att i den här första Hermans sommar så det här vistas Herman egentligen bara på gården hemma, medan då sen i nästa del av trilogin Herman och eldsvården så har han då tagit steget ut på gatan från då den här trygga gården, och sen i sista delen av trilogin Hermans hemlighet så är Herman dels så är han då i skolan och så också i skogen, så då har han igen erövrat ett nytt rum. En annan utveckling som då är i den här andra delen av trilogin, alltså Herman och eldsvården, är hur relationen till frimärksmannen utvecklas, och genom den här utvecklingen så förändras också frimärksmannens utseende. Så det här, från att ha varit en så här ganska skrämmande gestalt, så blir han en vän och också ett vänligt ansikte. Det är ganska tydligt här hur han ser ut och sen utvecklas till att bli en snäll farbror bara några uppslag senare. Vi ser också utveckling av den här Johanna karaktären. Det är en utveckling som går genom alla böckerna. För första gången vi träffar Johanna så avbildas hon så här tillsammans med sin tvillingsyster Hanna. Och de här är de väldigt elaka båda två. De ses liksom som en enhet i följande bok, Herman och eldsvården. Så då står de liksom, är helt identiska och ses som någon sorts maskopi där med Roy, eller att de har liksom med honom att göra, och Roy är ju då en ond gestalt i den här boken. Sen då under i Hermans hemlighet så då kommer det då fram att Herman tycker om den ena av tvillingarna, Johanna, jättemycket. Och då funderar vi faktiskt med Sara att varför de ändå ser så lika denna ut, Hanna och Johanna, fast Herman ändå tydligt ser den på helt olika sätt. För att han tycker ju jättemycket om Johanna men inte om Hanna. Och här ser de liksom helt identiska ut.
Men det är också ett av tema liksom i boken, att så lika det är. Men då säger Herman, tycker inte jag. Att då undrar vi att varför är det inte tydligare. Men sen ser vi ändå en liten nyansskillnad på de två. Då det där Johanna här tänker få ett liksom mer sympatiskt och vänligt ansikte i vissa stunder. Till exempel då det mest liksom tydliga här då, hur hon ser på Herman. Och sen då den tydligaste skillnaden jämfört med det där skulle kanske vara då Johanna här ser Hanna är det här. Ja, sorry. Hanna här ser liksom ganska elak ut. Speciellt då när hon är där tillsammans med Roy. Vad heter det? Vi skulle nämna om den här utvecklingen, om de här pärmens insidor och i vad heter det? Alla tre böcker så är pärmens insidor så här himlar. Den första boken så är så här blå och här ser man fortsätter den blå himlen. I den andra boken så är det igen en himmel, men vi ser det lite som en, no här har vi ju ändå den här rökstrimlan som är ett dåligt omen, men vi ser det här på något sätt som en vår- eller hösthimmel. Så den är inte liksom lika oskyldigt blå. Och så i den sista boken då har vi ännu en dimension längre bort, rymden. Och de här pärmarna liksom öppnar upp för det här existentiella temat som finns i alla. Vi ser också i varje bok en sorts, speciellt tydligt är det den här, att hur den här rymdraketen är här uppe i hörnet i början av uppslaget, och sen i det avslutande uppslaget så har den här raketen flyttats hit. Och då ser vi det som att, vad var det vi sa? Att det har gått ja. En viss tid. Eller att det är just någonting som så här fortlöper. Vilket också de här alla böckerna i trilogin är som på sätt och vis oavslutade. Alltså de har inget tydligt slut. Det här i den här sista boken i trilogin som då berättelsen tar slut med den här kyssen mellan Johanna och Herman, men på sista sidan så ser vi ännu Johanna som spionerar på dem, vilket på sätt och vis gör att den här berättelsen är ändå inte oavslutat. Det också stör lite den här idyllen som annars har varit i den här boken. På samma sätt så slutar Herman och Elsvården lite så här öppet. Och på samma sätt slutar också den här första boken med meningen att Herman är rädd fortfarande för att börja skolan. Det här är ett intressant detalj också, att den första boken slutar där var den andra boken sen tar vid. De är i samma rum, eller det är ju samma Herman i samma rum, och i den ena är det kväll och i den andra i följande är det sen morgon. Så det här är också en del, det är liksom som en fortlöpande historia utan några egentliga slut. Som helhet sagt kan vi alltså säga att... Åh, slå den. Jag vet inte.
Som helhet kan vi då säga att man ser liksom många olika sorts utvecklingar och det är någonting som gör att den här liksom funkar speciellt bra som trilogi, hela den här bokserien.